God morgon allihopa! Idag är det fredag och om bara någon timme eller så kommer mina städare. Alltså ni vet att jag hinner inte med det här. Så jag tänkte att, ja, som ni vet har jag anlitat städhjälp. Så det är det. De kommer om kanske någon timme. Nu är min tadde död så jag vet inte vad klockan är. Idag blir det jobb senare ikväll klockan 16. Ska jag jobba och alltså ni förstår inte min lycka över att det faktiskt har löst sig med allting. Och sen om folk inte tror på att jag tjänar det jag skrev eller sa, det skiter jag faktiskt fullständigt i. För det rör inte mig i ryggen. Eftersom att jag vet vad jag har i faktura varje månad. Och det är faktiskt det som är viktigast. Jag ska faktiskt sätta mig i mina fakturor idag. Jag brukar samla det i en bunt. Och så brukar jag sitta och betala det, nämligen. Så det är det jag ska göra nu på morgonen. Och ringa tid för Gucci. För jag har glömt att boka in henne idag. Men jag tar det på måndag istället. Så får ni följa med. Nu jag lämnar henne och hämtar henne. Inte för att det är jätteskoj, men ändå. Dessutom ska jag luncha med mamma på måndag. Så det blir ju perfekt. Det blir perfection. För då kan jag luncha med mamma. Eller först lämnar jag Gucci och sen så lunchar jag med mamma. Och så det blir jättebra. Och jag ska även få besök i helgen så att det kan ju vara bra att det ser lite fresh ut eftersom att jag ändå inte tänkt städa själv eller inte så jättebra på det. Så det ska bli skönt. Nu ska jag ladda upp fredagsvideon, fredagsvloggen. Så ja, och jag får be om ursäkt att den, alltså hela förra veckan som var nu, ska säga, jo det blir det, hela förra veckan som var, det blev ju ingen jättebra vloggande, för jag var ju mestadels hemma. Men dels behövde jag liksom, jag har haft jättemycket fullt, jag har haft fullt upp hela veckan med lite annat. Och sen så var det ju mycket med det där att söka nytt jobb och det ena efter det andra och sen så, ja, massa sånt. Men det känns skönt nu i alla fall att jag kan bo kvar i lägenhet utan problem och ja, det var bara det jag skulle säga. Be om ursäkt och så. Nu ska jag sätta mig med videon, eller kolla igenom den snabbt och sen så blir det ska jag ladda upp den och så hörs vi mer sen. Måndag, om det finns tid på måndag. Funkar klockan 2 kanske? Eller 1 funkar också. 1 kanske bättre. Okej, men då tar vi klockan 2. Nu har jag betalat mina räkningar och det är så himla skönt. För att då slipper man tänka på det sen. Som jag berättade i en video. Som ni redan har sett antar jag. Nu så har väntat jag på att min pizza ska komma. För som jag också berättade så brukar vi beställa pizza. Varje fredag. En gång så kom det faktiskt fel, eller fel och fel, men det var krångel med appen och det ena efter det andra och jag tänkte, ja men beställer vi en iPad. Det skulle jag aldrig gjort. Jag var vegetariana och jag fick korv, bacon och skinka. Och jag valde vegetariana. Jag vet inte hur jag fick en sån, men det måste varit strul med beställningen. Men tack och lov så har jag en liten hund som tyckte det var lite mer alternativ. För det som inte vet säger vegetarian. För att säga att det är ju fisk och skaldjur. För det blir, alltså här i Skövde där så blir det så himla svårt att hitta någonting som är helt vegetariskt och inte något annat. Så det är därför jag gör så. Nu ska jag sätta mig med lite bloggning och det ska jag slänga sen. Ska uppdatera dagens inlägg och kommande saker. Sen så blir det jobbet klockan 4 och ja. Jag kanske ska spela in en video också. Jag är ändå på gång. Vi får se. Så här blev ju mitt lilla fotorum. Alltså jag måste bara säga att jag älskar det så sjukt mycket. Ja, nog om mitt lilla ego. Vi hörs helt enkelt sen igen. Då har min pizza kommit och kolla! Men det är någonting som, ja, här är mina räkningar förresten. Någonting som irriterar mig ganska mycket det är att jag alltid måste gå ner och hämta mina räkningar. Eller gå ner och hämta min pizza. För att Kurdjön är det väldigt svårt att åka i våran hiss. Ganska frustrerande med tanke på att de åker upp till de andra hissarna. Men det är specialmetod mot mig.
Hur som helst, pizzerian nära Norrmalm. Så jag kan väl få se om jag fortsätter beställa ifrån. Men de har faktiskt god pizza. Så det är väl enda positivt. Egentligen skulle jag lika bra kunna hämta den själv. Så hade det blivit mycket billigare. Kan vi komma ihåg det till nästa gång. Ja, ja. Nu ska jag käka min. Ni kanske vill se vad det var. Vegetariana. Med en stark sås. Nu ska jag äta lite mat. Och sen klockan 3. Eller om det var 4. Då jag sticker till jobbet. Ska de komma hit och städa. Så jag är antagligen inte hemma. Eller så är jag hemma en liten stund. Hur som helst. Nu ska jag fortsätta. Och jag ska blogga. Och sen så. Så. Får jag se. Ja. Hörs vi sen. Nu så tänkte jag gå och lägga mig. För att jag är trött. Jag ska jobba klockan 4, så jag brukar alltid typ ligga och sova en timme eller 30 minuter innan jag ska jobba. Ja, det är det jag ska göra nu. Sen så ska jag försöka få tag på mamma och fråga om... Oj, vad gör det? Ska jag försöka få tag på mamma och fråga om pappa kan komma och fixa det här. För det är lite too light. Or too shiny. Men vi får se om han har tid med sitt enda barn. Det brukar alltid köra med. Jag vet, det är skitfullt, men ändå. Då får jag i alla fall som jag vill. Skämta sig då. Ja. Så blev det. Efteråt. Och det känns faktiskt skönt. För att jag aldrig kunnat sova med dörren öppen. För att jag vet inte varför. Men det kan jag göra nu. Jag kunde inte göra det 2-3 nätter i rad. Eller när jag nu flyttade in hit. Och det känns jätteskönt. Alltså grejen är med henne att man går inte och bus eller klappar henne utan hon ska hålla på och nafsas med tänderna. Bara därför gör inte det. Ja, nu ska vi gå och sova en liten stund. Och sen så blir det jobb som sagt. Och du skulle inte åka till frisören, men det fixar vi på måndag. Och för er som undrar kanske... Varför det klipptes mitt i, så ni kommer direkt i samtalet, är för att någon, den här lilla grejen, hoppade på kameran. Eller inte hoppade, men hon råkade snudda. Så den, smart. Ja, ja, nu ska jag gå och sova en stund och sen särskilt vi sen. Då så har jag kommit hem från jobbet och jag har ätit lite pizza som jag hade kvar. Så nu ska jag iväg till affären för att handla lite min spis. Jag ska också fräscha till mig givetvis för att jag luktar inte jättegott om man säger så. Eller ja, det beror väl på vem man står bredvid, men ja, ni förstår nog. Dagen har varit jättebra, jag har fått väldigt mycket gjort och imorgon så har jag tid för mina naglar. Kolla, en till gick av idag på jobbet. CP-kamera. Ah ja, hur som helst. Nu så ska jag åka iväg till Coop för det är uppe till 23. Och handla lite godsaker och sen ska jag sätta mig med ready sharing. Så jag ska köpa 2 eller 3 Red Bulls. Så jag orkar med denna kvällen. För jag tänkte att jag redigerar klart alla vloggar. Så har jag bara vanliga, enkla videos kvar. Alltså typ, jag testar för det ska komma upp i veckan. Fast jag vet inte om det blir på lördag eller om det blir denna. Men jag måste i alla fall spela in den imorgon. För jag ska egentligen ha spelat in den flera gånger nu. Men det har inte blivit av och ja. Ja. Ja, jag har inte så mycket mer att säga. Jag får se om jag vloggar en gång till. Annars så får det här bli sluttampen av denna video. Ja. Ja. Vi får se helt enkelt. Då sitter man här igen och redigerar videon och klockan är nästan 12 på natten. Jag älskar mitt liv. Nej, men jag tänkte så här att det blir inte roliga grejen att jag så galet mycket imorgon. För att det är nämligen så att en kompis kommer hit och sen så ska vi ut och festa i Förköping utav alla ställen. Det är nämligen så att en tjejkompis till mig ska dra ihop till fest och då ska jag tänkte att jag skulle joina dem. Och så, kolla hur sliter mitt extension. Det ska bli skönt att byta ut det snart. Ja. Sitter just nu och väntar på att redigeringen ska bli klar.
Och jag är jättetrött, men jag har en video kvar som jag måste redigera. Och det är med onsdagsvloggen. Och ja, välkommen till min fredag. Så här ser det ut. Eller ja, jag tänkte faktiskt skita där, men och göra det imorgon. Men jag har så mycket att göra. Jag ska fixa naglarna och jag ska möta min kompis. Och sen så ska vi ut och käka. Sen så ska vi till Charlotte. Och festa. Så det blir mycket. Har ni sett det? Jag ska zooma här. Förstår ni att det där har jag druckit all by myself. Det är nästan tragiskt på så många olika nivåer. Så det finns inte. Det finns givetvis lite plats där nere. Men där har jag mitt julpynt. Och det kanske är dags att börja panta. Min kväll ser följande ut att jag ska kolla igenom videon. Och sen så ska jag gå och lägga mig, tänkte jag. Eller nej, jag ska kolla film. Tänkte jag. Men jag kommer säkert somna till filmen. Men nu ska det här bli klart. Så jag har det överstökat. Så, ja, för att hela helgen är nästan bokat. Så det är bara bra om jag sitter med det här egentligen. Ja, du tycker inte om heller att min matte redigerar. Men jag är så trött att jag orkar inte ens tänka. Kolla här, grejen så här, varje gång hon ska typ så här, smäll mig med tassarna. Knippis. Ja, jag önskar er en alla jättebra godnatt. Och så, eller ja, god morgon beroende på när jag ser det på dygnet. Så får ni ha det trevligt, så hörs vi mer imorgon i en annan video. Och mitt dagliga motto är, glöm dina bekymmer.